Nej, men jag tyckte om skolan. Jag var duktig elev i skolan. Ja. Jag gick ju, mina första år gick jag i skola i Burundi där jag är född. Och jag tyckte om skolan och jag presterade. Även där bra. Alltså? Även där. Men hur gammal, du var ju ung när du kom. Jag var 12 när jag kom. Jaha, du var 12. Däremot här så mötte jag väldigt låga förväntningar. Jag kom från en skola med väldigt höga förväntningar på elever. Och det var krav i skolan, det var krav hemifrån. Och alla gjorde sitt bästa för att prestera. Men hur kände du? Inget prestationsångest? När man kommer hit. Ja. Så självklart hade jag brister i språket, men jag hade fortfarande höga ambitioner och jag mötte en skola som inte alls hade förväntningar på mig. Ja. Därför att jag var ju trots allt bara invandrare. Mm. Och det glömmer jag inte. Mm. Det är faktiskt en drivkraft för mig när jag jobbar, oavsett vilken politik jag jobbar med. Att ha förväntningar på människor, sina medmänniskor, vare sig de är barn eller vuxna, är oerhört viktigt. Det är A och O. Och jag tror verkligen att också barn i skolan skulle alla prestera bättre om vi har en skola som förväntar sig mer av dem. Om vi inte har en skola som dömer ut dem i förväg på grund av vilken stadsdel de kommer ifrån, vilket land deras föräldrar är födda i eller de själva är födda i. Utan ha höga förväntningar och se till att barn får det stöd och den hjälp de behöver, så kommer fler att prestera bättre. Men, så att svensk skola ska ha högre förväntningar på elever.